Hey troops, what's going on? Gendit Commando here and welcome to the channel, guys. So today we are on to the 9th episode of Vagantil Stridge Pilot, okay? And it's general training episode of the JAS 39 Gripen, alright? And I'm really looking forward to this one. The last episode was absolutely fantastic. And I can't wait for this one, guys, as always. And, you know, I'm going to miss this when it's over, troops. I really, really am. So, you know, get your recommendations in for another series to react to, guys, because this is going to be over quicker than we know it, guys, all right? But first things first, I just want to say thank you to these special people, the members below, all right? Without you guys, I wouldn't be doing this this documentary every single day, taking time from work and everything to be able to do these videos. You know, you make it possible. So thank you to the Tier 1s, Tier 2s, and Tier 3s. For signing on the dotted line and sponsoring me, yeah. I really do appreciate that. Although you are getting perks and stuff, you know, a lot of you guys are doing it just to generally help me out. So thank you very much, guys. I really do appreciate that. And I can't emphasize that enough, all right, troops. If you want to become a member and help sponsor the channel, then all you've got to do is click in the link in the chat or click in the link in the bio or just press the join button, okay? And that's that, all right, troops. Make sure to like, subscribe, and share this video, troops, far and wide, all right? If you don't share the video, then no one else can see it, guys, all right? You're helping the algorithm out by allowing other people to see it, especially if you're from Sweden. I want as many Swedish people to be able to see this as possible, guys, so always share the content, yeah? And if you want to recommend anything else to me, video-wise, Discord is where it's at. Yeah, join the Discord. Link is in the description. And if you want to see me game every other week, Twitch is where it's at. Twitter, merchandise, Instagram, and TikTok is where I pretty much answer military-related questions. So if you're not on TikTok, guys, get it. It's pretty cool, all right? I answer all your questions live. But that's that, guys. Have a fantastic time on this video. I'm going to be available in the live chat. Enjoy. JAS 39 Gripen. Look at the amount of trim they've had to do, man, to get to this point. It's crazy, guys. Vi är på Såtenäs flygflottilj där eleverna genomför TIS, typinflygningsskedet. Det är ett skede som är ungefär ett halvt år, sex månader ungefär, där man genomför ganska mycket teoriutbildning. Det är simulatorflygning och det är flygning i luften också med flygplanet. Så det är en ganska tuff period under utbildningen. Från att flyga ett enklare flygplan så går man ut till ett högteknologiskt flygplan där man behöver lära sig alla typer av system. Det är här man lär sig det ordentligt, grunderna från början, och det har man sedan med sig resten av karriären. Advanced aerobatics with heavy air. Typical flight training, guys. I'd imagine this is something similar to what commercial pilots go through. I could be wrong on that. But they're learning all of the flight systems, all of that kind of stuff. It's going to be hard. It's technical, all right? Pilots are a technical trade. Although it's a physical trade in terms of flying the piece of machinery, it's a technical trade because all of the instruments nowadays to help aid you fly that that aircraft are really, really complex, okay? And that's why you're required to be an officer, all right, to prove that you've got the academic intellect to be able to utilize and use those systems, all right, guys? So it's going to be interesting seeing how this compares with what I would perceive commercial pilot training to be like. Let me know in the chat if it differs, guys. Aircraft. Hur tänker vi där? Vi har väldigt tungt flygplan, så då har vi andra värden. Mm. Att gå efter. Det ska vi ha i looping 400 knop. Så vi får ha lite extra fartmarginal där för att den är lite mer drag. Mm. Hur mycket procent bränsle tänker ni att ni vill ha för att genomföra det här momentet? 10. Bra. Hur kollar man vikten? Jag trycker in L0. Precis. Och sen ska ni starta styrorderlöst. Mm. Och då gör ni det genom ground GCS. Ja, GCS eller sensor. Ja. Mm. Och sen kontrollera allt i L-et på att vi har rätt där när vi sticker. Den här delen är ny för er, tungt flygplan. Erfarenheter kring nosförändring, va? Det känns konstigt här. Det går väldigt drögigt initiellt i och med att vi inte har så mycket uttagbart.
Vi använder inte greenbox ute i ändlägena. Lägg på några knop i och med att vi har en David. Så 420, någonstans där. Och sen ger vi oss uppåt. Vad har vi för checkar? 60 grader. Gärna en bit över 300. Ja. 333, 222. Mm. Ja, funkar fint. Right, just listen to this terminology, guys, and the things. Obviously, you don't know what you don't know, but it does sound complicated, all right? Me not having any experience of this kind of thing, it does sound very, very complicated, guys. Så att vi inte går under dem. Skulle vi vara under dem här i början, då avbryter vi. Eller hur? Mm. Just det. Kritiskt moment, trycker en gång på halvrollar, tungt flygplan, bara begränsning i G. Det är det mest kritiska här. Det kan bli en jätteparabel. Säg gärna till mig innan ni hugger i då, så att nu kommer en G-sväng eller någonting, så att jag också är med anti-G-manövern här bak den. Ni hör ju om jag slocknar. Eller ni hör inte någonting. Jag slutar prata. Ja, jag slutar prata, för jag pratar för jävla mycket vanligtvis. Bra, då går vi in på Frigordini. Mm, grymt. Ofta är det så under det här typinflygningsskedet att man börjar med en ny övning som man ska genomföra. Då har man en teorilektion först där man pratar om vad man ska göra. Sen genomför man det i flygsimulator och därefter en tvåsitsig Gripen. Efter de har gjort det, då flyger de motsvarande pass själva i flygplanet. Det är ungefär så utbildningen går till. Och här borta har vi väldigt nära då, bara en tvärs över korridoren, så har vi simulatoravdelningen. Så vi kan gå in dit och titta hur det ser ut. Oh, that's pretty cool. We get to see the simulator. Här har vi två stycken av våra simulatorer. Vi har det som heter Multimission Trainer, som är en enklare cockpit som man sitter i. Vi kommer titta mer på den, men en bra omvärldsuppfattning. Sen har vi även något som heter Full Mission Simulator, en dom, där det är en riktig cockpit man sitter i. Man stänger huvudet, really man har på sig all utrustning. Man får en upplevelse av G-krafter. Vi har tre stycken skärmar som man kan växla information på, flerfärgsskärmar, om man jämför med många andra flyg. Right, I would love to have a go at something like that. Obviously, we wouldn't be allowed to, you know, it's the kit itself will be worth absolute millions. But yeah, that would be really fun if you could do that. I don't even know if you're allowed to do stuff like that. Let me know in the chat if you know of anywhere where you can actually take part in a real flight simulator. I mean, gaming is one thing, guys. Yeah, you can game flight simulator till kingdom come. But actually doing it in a live simulator like that, that must be really, really exciting as well. And the level of graphics and realism that technology can bring to the table right now in today's climate in 2020, it's probably as good as real, guys. Let me know if you think I'm wrong. Så här är ganska lätt att förstå. Det följer en ganska logisk struktur. Och här ser man då på styrspaken, det är bara när man tittar här direkt så ser man 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, många knappar som alla har minst en betydelse. Här sitter jag som instruktör. De första tiden när de lär sig flyga, då är det mycket nödträningspass och instrumentinflygningar. Då kan jag välja precis allting. Jag kan ändra miljön om det ska vara låga moln, höga moln, vilken sikt det ska ha, vilken tid på dygnet. Jag kan ge alla typer av fel som kan uppstå i flygplanet. Längre fram i utbildningen, då kan jag också ställa ut lite olika typer av fientliga flygplan. Tack vare simulatorerna då kan jag lära mig att göra rätt handgrepp och göra på rätt sätt i en kontrollerad miljö. Så att om det händer någonting i luften, då har jag redan gjort det tusentals gånger. That type of experience is absolutely invaluable, guys, all right? This is where the fighter pilots, this is where they learn their craft. I mean, they're in the air, they're doing things live all the time. That's where they get the fun bit out of it, yeah, and the experience. But I'm guessing they learn all of the eventualities that you can't practice real time in that simulator. That's where they're really, really harnessing their trade, getting the flight hours in and getting their experience in. I wouldn't be surprised if most of their actual time is spent in those simulators for that reason, just to be able to get all of those, you know, those fibers in our body twitching, so we know things second nature. When it happens, you just respond, you know exactly what to do. You shouldn't really in their job, you know, time is everything, and you don't want to be delaying anything by incompetence. All right, so how do you cure incompetence? Well, you practice, and you practice some more. You get the hours in, and you keep on practicing. You don't get complacent, okay?
And it's similar in the infantry. When I was in the Royal Marines, we did the same thing. We seemed to do 99% practice and everything over and over and over and over again. Practicing your craft, all right? Learning your trade. So that when something does happen, it's second nature. You don't have to be asked twice to do something. And these pilots will be able to respond in the exact same way, guys. Idag ska vi flyga rakt. Det här passet går ut på att utan hjälp av systemet navigera med endast karta och kompass. Vi lär oss kolla ut och inte flyga in i mark eller hinder. Som jag arbetar nu då, det är att jag kollar så långt bort jag egentligen kan på någonting stort och uppfångande. Master som man kan se på långt håll, större dalgångar, sjöar. Vi startar ut, går väl typ på 2-3 000 fot. Sen går vi ner, följer sjöarna, passerar järnväg i typ 2 minuter. Blir uppfångad av vattendraget på 18. Perfekt. 8 minuter, 18 sekunder. Vad händer om du går in i mål då? På den här sträckan? När du är här. Ja, går jag in i mål så stiger jag upp till MSA. Vad tar du för kurs då? 298. Här, då får jag nästan ta nästa kurs. Det här har ni säkert pratat om på lektionen, men det här tycker jag är nackdelen med att man bara har sin sträcka och ingen referens. Jag gillar att ha en referens här, men vi ska inte ändra för mycket. Men då vet du att från den till den, och jag ligger lite vänster, höger om här. Bra, men alla de här detaljerna kan vi ta inför flygpasset. Nu är det simulatorpasset också, så att det här är, vi smakar på det här i sulan. De två grejerna du ska göra, det är att titta ut och snacka. Och inte flyga in i någonting, och så ska du berätta hur du tänker. Och så tar vi det därifrån. Svinbra. Du är hot på banan, det är fint väder. Men det är bara hoppa i. Då får du så här. Dalton 01, you cleared own navigation westbound. Cleared own navigation westbound, Dalton 01. Då ser jag brytpunkten. Vi kommer att vinka parken till vänster om oss. Ja, och här kan du ta rensad hud. Just det. Du ser där nere kursen. Ja, det är det. Jävlar. 280, 290. Ser du? Ja, Joker. Vi fortsätter ett tag till och så utvärderar vi. Yes. 300 fot. Där har vi en mast, va? Jajamän. Bakom höjden här så kommer sen sjön att dyka upp, vilket vi ser där. Jag kommer att följa sjön ett litet tag. Här är då första lågnavigeringspasset. Vi ska ut imorgon och flyga lågt för första gången. Så vi tränar på grundläggande lågflygmetodik i simulatorn. Det var att ta bort det taktisk presentation då, så att vi inte får hjälp av GPSen, utan nu är det bara klockan och kartan som gäller för att genomföra den här navigeringen. That's a right, so they're going back to basics then. They're not using the technical instruments to be able to get them through. They've got to go back to the basics to see if they can harness those skills even further. And it's important not to forget the basics. Without the basics, you can't form an advanced set of knowledge, okay? Every advanced skill or every advanced bit of information comes from basic information or basic skill first. And we used to say in the Marines, you know, do the basics well, and then everything else will take care of itself. It's all about doing the basics well first, and then you can build upon that, guys, all right? If you don't do the basics well, how do you expect to build upon that? You just can't, okay? And that's why I think this is a very important part of their training, okay? Reverting back to basics and ensuring that skill set is seeded deep into the foundations of their knowledge. Be it at 476. Vi hjälper ju dem och serverar det här stora tekniska vidundret i små portioner, just för att man ska lära sig komma in i det på rätt sätt. Och det svåra är att det är väldigt, väldigt mycket att lära sig under den begränsade perioden. Det här provet nu, tekniskt prov, är det några funderingar kring? Det är svårt att veta vart man ska dra gränsen. Alltså för det finns ju så mycket grejer ner i detalj. Och liksom typ tre pärmar med saker att läsa. Det ni ska tänka på är att vad behöver en pilot kunna? Alltså vad kommer ni för nödhantering, vilka situationer kommer ni behöva kunskapen om de olika tekniska systemen? Det är det provet kommer utformas efter. Så att det är ju inte att checka av, kan du exakt temperatur i turbinen, kylturbinen? Lägg fokus på det som har med pilot shit att göra, det vill säga det som ni behöver för flygning. Det är det enda vi pluggar för egentligen. Största provet vi gör.
Så jag förstår er nervositet och era frågor. Jag försöker reda ut när ni läser, vad kan jag ha praktisk nytta av i luften. Försök förstå utifrån ett flygpass. Så att när systemet går ner i degraderad mod så vet ni vilka åtgärder ni behöver göra. Det är ett ganska högt tempo med mycket att lära sig. Men det är en stegring som tar den framåt. För kollar jag tillbaka nu 2 månader så har jag lyft mig väldigt mycket mer än vad jag egentligen kunde tro. Yeah, pushing themselves every single day, guys. Every single day that comes, they are pushing themselves for greater and greater things, even above and beyond their own limits, okay? And people are capable of more than they think they can do. Don't set your own limits in life. And that's what these guys are experiencing right now, that, you know, with more information and more information and more information, they can actually take it in and adapt to that, all right? And adapt to it quite well and become competent at their jobs, okay? I don't believe that any one of these won't be competent at the end of their training, all right? And the beginning of it, if you said, this is how much information you're going to truly take in, they'd probably have thought you couldn't do it. But it's a mindset, all right? It is a mindset, and people are, well, everything on earth at this moment in time, people have done. So, you know, anything's possible as far as I'm concerned. And that's what it's about. It's about believing in yourself, okay? And these individuals here are probably experiencing that right now, thinking, wow, all of this information, but I am still taking it in, and I might be struggling, but I can still do it eventually. All right, it's quite inspirational, guys. It really is. And if you're still on the video right now, please, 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 please hit that like button, yeah? Hit the like button, guys. I say it one more time. Please hit the like button. So beautiful, that's amazing. Nu är snart det här halvåret på teasen klart. Det känns lite overkligt. Det känns som att det har gått väldigt snabbt samtidigt som vi har lärt oss väldigt, väldigt mycket. Idag ska vi köra sista passet. Snabb tankning i Uppsala och sen starta från 2 olika flygplatser och mötas i sektorn. Där ska vi träna battle formation och lite avancerad flygning i rote. En bra rote 2 tänker ett steg framåt också, att man är med på vad som kommer hända. Så jag kommer lägga det antagligen i högerflanken, så kommer jag ge tecken för att vi ska bryta och hur ser det ut. Exakt. Och så sen kommer jag att köra brytningen där. Och det som är viktigt med dem, att när du kör brytningen, då räknar du ungefär 2 sekunder mellan, 2-3 sekunder mellan, men det är att man inte nyper på för hårt. Det som är lite svårare nu eftersom du inte är jättevan att göra det, det är att se den här närmande farten. Vad har du för ögonmärken för avståndet ungefär? Det blir ju jättemycket på, men... Ja, det är ett synintryck. Jag brukar titta, jag ser när man svänger ut, när man kommer över plats, svänger ut. Då ser jag till att jag har en solfjäder. Jag har 1:an ungefär i den sektorn, alltså om du tänker det när du har... ungefär huvudbågen, då har du ungefär 30 grader ut. Ungefär där brukar jag titta. Och så sen ser jag när 1:an börjar komma, när man har ett parallellavstånd, där ungefär brukar jag försöka svänga på. Så att ligga parallellt och inte allt för smalt. För ligger jag smalt, om han svänger runt och så kommer han hitåt och vi ligger smalt, då ser jag till att släppa ut längre. Vill du visa någonting på nabben? Är det någonting jag behöver kolla på med? Den är gjord i sin enkelhet. Jag har Skövde 10 på vägen upp, Örebro. Jag har frekvens Örebro i knäblocket. Och sen stiga upp till en bra höjd 9-0 och sen ta mig ut till dig egentligen. För att spara bränslet där också. Det blir gött. Kul. Det är roligt med de här små utflykterna. När jag har kommit långt nu. Ja. Och tänker vad du gör nu jämfört med för ett mindre än ett halvår sedan. Ja, så får jag kriden att träffa dig i luften också. Ja. Jo, men här blir det... Det du gör nu, nu flyger du själv med kärran, du åker bort till en bas där du inte har varit tidigare, alltså bara den grejen. Du åker dit, du snabbtankar, du åker upp, nu börjar du använda radarn. Nu är det stridsflygplan du använder på mindre än ett halvår. Fett. Wow, it's really interesting. It's again inspirational to see these guys. Look, he's
just the way the instructors are talking to them, they're constantly educating them, but also filling them with confidence. But it's subtly they're doing it. They're not trying to make them egotistical. They're doing it in a very subtle way, and I like that, you know. And all it takes is for an instructor to say you're doing well, all right, and to mean it, for you to feel confident. I found that when that used to happen to me in the Marines, you don't get many you don't get in any infantiers on this chat right now on the video. I'll let you know, you don't really get praise in the infantry. In any infantry roles in the Royal Marines, you don't really get a well done, okay? But every now and again, you might get a wink or something or a nod of the head to say, yeah, you did well there. And what that does is it cements your training. It cements that into you. You think, well, I've actually been recognized as doing my job well. So it kind of puts a block on that, all right? So in a good way. So you've done all the training. You're building it up. You get a tiny bit of positive feedback. Bang, you've cemented that in now. That's gone forever. You've got that in the bag. That level of training is just stuck in your brain. Then you move on to the next bit. That's what I feel it does anyway. And in commando training, that happened to me. I could probably count on one hand how many times that training was cemented into me with positive feedback, okay? Doesn't happen often, but it happened at the right time for me to be like, yeah, I'm ready now. And the last time it happened for me was when I received my Green Beret. It happened just before I got my Green Beret, actually. I was running down the hill towards the bridge on the end of the 30-miler, and I was hallucinating and stuff at that time. I was so fatigued, it was unbelievable. And the rest of my team were, but I remember my sergeant looking at me, and I might have had one or two tears down my face, right? Because I couldn't believe that I'm 200 meters away from the finish line of this and being a Royal Marine. And he just said to me, he says, "You've done it. You've done it. It's there. You've done it." And he never spoke to us like that before. And I just felt, wow, I have done it. And that for me changed everything. All right, that little bit of positivity cemented 32 weeks of commando training into my brain forever. And I just remember that's when I felt like I'd become a Marine, when that positive feedback came my way. So I digress slightly, guys, but I just want to let you know what that positive feedback can actually do to the individual. It's so important that the instructor is the right instructor and you have that. I've looked at it like this. The perfect instructor for me isn't even an instructor. The perfect instructor for me is a mentor, all right? Have you got great mentorship skills? If you have, then you to me are far greater as an instructor than someone who isn't a good mentor. Yeah, it's all about that mentorship, guys. Mm. Får göra höjdhållning av AFK så får du bara pausa och så njuta lite grann. Ja, men det ska jag göra. Ja. Tower, Spider 1-4 request taxi. Spider 1-4 cleared taxi via Alpha for runway 03. Blue Shark, Spider 1-4 as flagged. Intention to run up with Spider 1-3. Du kan ansluta loose. Jag ligger på 25 000 fot i Mach 07 på råttan. Call saddle. Brilliant, man. Gick det bra i Uppsala? Det gick bra. Fin väder. Okej, stand by for warm up. They're flying so close to each other, it's incredible. Det här var ett fint avslut på tisen, måste jag säga. Det går nästan inte på bättre väder än så här, va? Nej, jag håller med. Ja, och ökar svårighetsgraden lite grann. Här kommer det en liten tajtare tunnelag. Är du med? Jajamän. Wow, wow, wow. Incredible. Hur ser det ut med soppan? 2%. Jag känner mig nöjd. Har du något mer du vill testa? Jag är nöjd. Copy. Blue Shark, Tushy Spider, 1-3, R2B in 5. Wow, I can't see anything. I'm so impressed with this, guys. Spider 1-3 cleared break overhead for runway 19. Dagens stora event, det vill säga
examination av TIS. Så att jag får be samtliga elever att komma fram och ställa sig på ett prydligt led här. Än en gång så har den här divisionen tagit fram ett nytt gäng utmärkta elever. Ni är det viktigaste för vår framtid just nu. Jag vet att det alltid är en krokig resa att ta sig igenom TIS. Om ni tycker att det har varit stökigt och jobbigt ibland så kan jag trösta er med att det tycker alla TIS-kullar. Det här är nog bland det tuffaste man gör, att komma från ett betydligt enklare system och sen slänga sig in i det mest avancerade vi har och göra det i ett högt tempo. Jag är helt övertygad om att ni kommer lösa nästa steg alldeles utmärkt. Ett traditionsenligt diplom som delas ut av flygchefen Filip. Ja man, fantastisk. Gratulerar. Tackar. Grattis, bra jobbat. Jocke. Bra jobbat, grattis. Jag tycker att det är grattis. Grattis. Welcome to the club, that's what it's all about, guys. Grattis. Lycka till nu. Det känns lite vemodigt. Nu ska vi lämna Såtenäs här nu inom veckan. Ja. Och nästa steg blir ju Luleå, till den division som jag ska jobba på. Det ska bli kul att se hur en insatsdivision ser ut. Och den jag ska till har jag hört mycket gott om. Yeah, working operationally guys is very different to training. Well, let's have a chat about this, man. Right, so... yeah, I don't even know where to start, guys. Obviously, they've had to go through, you know, the most advanced part of their training. And they seem to do it... obviously, we haven't seen everything, but they do it really, really well, guys, all right? I think in the when they make it look easy, it shows the level of competence that they have. I'm just really proud of them for getting through it. I would love to see what's going to happen operationally with these guys. I don't know if we're going to see it in the next episodes or not, but I can't wait to view that with you guys and react live to it as a Premier, guys. Okay, so if you did like this one, make sure to like, share, and subscribe to the channel. If you want to become a member and support me in my quest to becoming a full-time YouTuber, then press the join button, guys, or hit the link in the description to join and become a member. If you want to suggest any content to me, yeah, if you like this sort of stuff and you think, right, I don't want to not have this type of content every night, then make sure you recommend me videos or a documentary to react to in the Discord, and I'll do it, guys, all right? I don't want to leave as big a gap for a Swedish documentary like I did before with the Jägersoldat series. I want to do another one pretty quickly after this, if there is any out there, guys, okay? Because I really like this content, I'm not going to lie. Twitch, Twitter, merchandise if you want to buy yourself a mug, you know, is another way to support the channel. Instagram and TikTok, go follow me on there, guys, all right? Make sure you follow me on all my social media. And my other channel, which will be in the end credits and it will be linked into the description. I have got a podcast channel now and I've got a gaming channel and they both do what they say on the tin. So all of my military history type stuff, all of my kind of personal experiences on the military and other people's experiences on the military will be in the podcast. All of the game player videos and all of that kind of stuff will be on the gaming channel. So please, if you want to show support to that, if it floats your boat, go and follow that type of stuff. I've got a fantastic guest coming on in the next few weeks or so, and I think you want to hear his story. So make sure you go follow that right now, guys. But other than that, thank you for watching. Members, I love you all, man. Thank you very much, guys, and I'll see you in the next video. Peace.